småningom till Farnerud. Alexander Farnerud kan prova med skott därifrån. Nu gör det i mål! Alexander Farnerud gör 3-2 för BK Häcken. Och matchens stora profil avslutar med ett mål som kanske Kristinsson Anders skulle ha klarat av. Men han får ju gå väldigt länge där, Farnerud, innan han kan avsluta. Och han gör sitt första mål i Allsvenskan sedan återkomsten. Det här blir ett svårt mål att hämta kapp för Hammarby. Ja, den studsar till precis innan, men den ska Kristinsson i alla fall ha.